handigt. Det är ganska intressant för att det är tunnelbanan, men av någon anledning, för jag har hört det i Rockstar också, så låter tunnelbanan som att den sjunger på nätterna här omkring. Mm. Jag har tänkt på det. Jag tyckte det var en röst. Jag tyckte du hörde en röst alltså. Ja, jag är helt absolut. Säker på att det var, alltså, lät som en röst med vibrato-effekt på. Ja. Så otydligt. Jag kan höra vad det var. Ja men, kör. Alltså. Är det inte det så är det inte det. Sen är det ska tro de här rabbis och den här MP3-forskningen som måste vara så skönt att vi kan spela det. Så, vad står det? Den är Hollywood, Murdered Dolls. Det är en sån text. Vi gör det med den här. Ja. Ouch. Ta en extra. Jag ska kolla min plats. Den var inte rätt. Alltså det här har suttit upp ett bra tag. Det är liksom... Det är en sån här liten del.
jag missat. Jag tror du har något. Du har inget sånt här om andra. Jag tror att vi får tillsammans tänkt.